Robin. Ja. Det var som jag trodde du. Nina kunde inte hålla sig. Hon har gjort sitt monogram eller börjat på det. Det blir den här hetsen ändå. Det blir precis det vi vill undvika. De kan inte hålla sig från den här tävlings... Nej, men det är. Nu har hon dratt igång det. Ja. Nu, det där kan ju sticka folk i ögonen. Så skiter hon i att basta och vara med gruppen och så gör hon det istället. Och så drar hon igång någon form av tävlingshets. Det är det. Tanken bakom att alla skulle få lika mycket tid här, det var att undvika hetsen. Ja, så du har redan börjat. Ja. Vad kul. Åh, snyggt. Så att genom att sätta ett visst tidsspann på vårt uppdrag så gjorde vi det omöjligt, trodde vi. Skulle du pynta den? Ja, jag tänkte jag skulle pimpa den.